I could get through to you. Don't know what I'd do to ya. Anything I say will come off as wrong, and you're not alone. Something feels out of place, but you have no tell. It's like we want the same things, but the lines we've drawn are too parallel. I can't sleep when you're not talking to me. Got me suffering in silence, can't breathe when you're not here. I know that you feel some type of way, girl. God morgon. Klockan är 10. Jag tänkte påbörja en liten flyttvlogg. För, vad är det? Tredje gången på den här kanalen. På ett år typ. Jag spiller ner. Men jag tänkte börja att diska lite. För det har jag hamnat på efterkälken igen. Och barnet sover nere i vagnen. Så det är lika bra att passa på medan han är väck, så att säga. Men ja. Häng med. Ja, jag kom inte långt. Det var någon som vaknade. Så att jag och Juno var tvungen att äta. Och hon var tvungen att byta blöja. Och så. Så att jag håller fortfarande på här. Nu filmade inte hur det såg ut innan. Men jag kan säga att det inte är en jättestor skillnad. Känns det som. Men jag fortsätter här. Och så... Alltså vi får se hur långt jag kommer idag. Jag kanske inte alls kommer långt. Ingen aning. Jag funderar då på att packa ner. Fast det vet jag att Alex kanske inte vill. För jag funderar på att packa ner lite av typ våra bestick och tallrikar och sånt. Eftersom att vi inte har diskmaskin och vi bor så himla litet. Det blir så snabbt fullt. Och så diskar vi inte det vi har använt redan. Och då tar vi fram nytt. Och så blir det bara en hög av typ... 12 tallrikar och alla bestick vi äger. Så jag funderar på att packa ner så att vi har typ 3 tallrikar uppe av varje sort. Och ja, men några bestick. Så vi slipper den här jäkla. Ska vi tugga i den? Ah. Nej, men så vi slipper den här jäkla berget av disk. Det kommer ju fortfarande bli ett berg, men inte lika stort berg. Det funderar jag på, men ja, vi får se. Jag kan ju börja packa ner lite, så kanske det är okej ändå. Vi får se. Nu vet inte jag hur jag syns. Men jag har diskat klart. Nu ska jag äta så att vi får ännu mer disk. Och sen så ska vi nog se ifall en liten kille vill äta. Och gå ut på andra promenader för idag. Jag har fått in så jag går ungefär mellan 3 och 4 promenader per dag med honom. Och det är mest för att han ska kunna somna. Och det är också... För att jag mår piss här inne. Alltså, inte för att det är så här, åh det är soligt ute, jag måste känna att jag måste ut i solen. Det är väl liksom en grej som är nice med att komma ut. Men jag mår så pass dåligt. Alltså, för att det är trångt. Det finns typ ingen luft här uppe. Det är så jävla mycket saker överallt. Så att det är typ ett flyktbeteende jag har just nu. Men det känns som att den här månaden kommer gå fort. Och
till slut så har vi flyttat. Så att, ja. Förhoppningsvis så går det snabbt det här. Och jag känner om jag får börja packa mer och fixa så kommer det också gå snabbare. Känns det som. Ja. Så nu ska jag äta. Det blir korvstroganoff. Som jävligt mycket är det i den här. Vi får se för jag orkar allt. Men jag är ju rätt hungrig. Jag åt inte så mycket frukost. Så att. Ja. Det är det jag gör nu. Nu är jag lite obekväm. Älskling. Du är ju trött. Jo, det är du. Nej, men jag är ute på promenad. Och tänker att jag ska försöka få honom att somna. Se hur det går. Jag brukar inte filma så här när jag är ute, men nu tänker jag passa på. Det var inte så många som var ute och gick heller. Så jag försöker att inte bli obekväm i det. Men det är lite svårt. Faktiskt. Men förhoppningsvis så somnar Gabriel nu när vi är ute och går. Och sen så kan jag fortsätta plocka lite hemma. Nu filmar jag fram. Alltså kameran är fram på telefonen och så inte den som är bak. För det här är lite mer diskret. Ändå. Jag är inte helt van än. Men. Så jag går här. Lyssnar på podd. Och hoppas på som sagt att han somnar. Så får vi se sen om. Om han gör det. Eller om. Han får sova i min famn hemma. Och då blir det svårt att göra något. Så att den här. Videon blir lite som den blir, som alla andra utav mina videos. Jag har ingen direkt. Jag har sällan något planerat. Så nu är det bäddat. Jag har diskat typ allt. Jag ska bara torka av hela bänken. Och fläkten tror jag, den var rätt dammig. Gabriel sover. Finally. Sen borde jag börja packa lite. Lite mer. Så att. Det är nog nästa grej jag gör. Men först torka. Some type of way, girl. You don't say it.
skölja den. Säga om det här då. Mamma kommer få packa upp allt igen. Denna stora förändringen med den här flytten, oj vad fint, är ju att Gabriel är ute nu. Det var hon inte sist, om ni minns. Det blir en väldigt oskärmig vinkel alltihopa nu, men det får vara så, känner jag. Ja just det, och allt är ju... Ja, vad fan. Så, ha någonting att lägga in i. Nu vet inte jag om ni ser bänken, men det blir bra ändå. Jag tänker att vi ska ha kvar, jag tror jag sa tre saker förut, men jag tänker det är bra om vi har fyra, eller ska jag ta tre? Jag vet inte fan. Älskling, ska vi ha tre eller fyra kvar av varje? Vad tycker du? Ja. Tre. Ja, okej. Okay. Jag har tre varje då. Det är ändå inte så att vi kan bjuda folk på middag här fler än tre, alltså att vi är fler än tre pers som äter då. Så att, alltså från tallrik. Vi äter ju liksom inte från tallrik. Så om någon tycker så här, fan vad slösar vi med papper? Ja men vi har inga tidningar. Okej. Sorry. Då är det tre kvar där. Besticken. Vad typ fasen alltså vi ska göra. Ja muggar och sånt för uppe. Men... Då har vi tre här och tre kvar uppe. Perfekt. Rapar du då med? Vad fint. Vad fint att du rapar. Vad fint att du... Aha! Jag förstår liksom inte, vi ska inte ens få loss den där från bänken. Det är knappt så att mamma får loss den från bänken. Men du får det på något sätt. Jag bara fortsätta. Shotglasen använder vi liksom inte här. Vi gjorde mycket egna så här ingefärssoppa i förut, men det har vi inte kunnat göra så det har liksom inte blivit av att vi har använt dem. Så de får åka ner. Men jag fattar inte, vi har haft mer än två, vi kanske bara tog upp två förut. Måste vi ha gjort. De stora te-muggarna använder vi inte heller. Ibland bjuder ju faktiskt över folk på fika och sånt. Så det kan ju få vara kvar. Det här har vi ju nerpackat i grejer redan. Den här använder vi en del. Mm.
inte det i allt du säger. Det är bara... nej, det är inte. Jag förstår. Men du har kastat ner allt igen. Det känns som det enda jag gjort idag är att gå och skölja den här. Det är sån här bitring. Det är det enda jag har gjort idag. Känns det som. Jag har liksom inte hunnit att typ göra så mycket. Jo, jag har hunnit en hel del. Jag har lyckats... Nej, inte ner på golvet. Snälla, upp igen. Upp igen. Nej, du på golvet. Upp igen. Upp igen. Nej. Inte på golvet. Ska vi ta upp den? Ja, vi lägger den på golvet. Ja, vad kul. Ja, vad roligt. Ja. Då borde nästa leka man kan leka. Det är att kasta grejer på golvet. Det är väl den roligaste som finns, eller hur? Ja. Åh, herregud. Vad mer ska in här? Alltså det är så mycket saker. Så jag vet knappt själv. Det är så här jättemycket grejer vi inte använder. En sån här banangrej. Och en sprits typ. Det är inget vi använder. Det kan jag också lägga ner. Ja. Jag tycker likadant. Börjar du bli trött? Ja. Orkar du vara vaken en liten stund? Bara en liten stund. Gör det? Säkert? Ja. Inte ner den på golvet också då. Du vet, man måste skölja den varje gång. Ligger den på golvet. Jag ska inte hålla koncentrationen på en packa liksom så jag kan inte packa liksom så här en del i taget av köket och sen av ett annat rum eller jag vet inte varför, men jag klarar inte av det. Så nu tänkte jag egentligen bara på slin och så här tallrikar och sånt, men nu började jag med bananskydd och allt. Ja, jag gjorde ju det. Ja. Kliare. Munnen. Kliare i munnen. Vill du äta? Vill du äta mat? Eller är du mätt? Jag vill inte sitta i den här stolen. Det är det jag säger, mamma. Jag vill inte sitta i stolen.
Men du måste. En liten stund. Så jag får plocka lite. Om det går. Om du har tålamod till det. Om du har tålamod till det. Det vore bra. Så fick jag fixa lite grann här hemma. Åh, herregud. Ja. Men hur gör jag det här bäst då? Jag vet inte om... Nej, det är nog så. Det är nog så. Då lägger vi den där. Det blir jättebra, gubben. Helt fantastiskt bra. Om man skulle se hur jag packar nu skulle man få panik. För att det är förmodligen inte så att man packar. Men jag gör så gott jag kan. Okej. Så. Varför ska den här på plats då? Ja. Ja. Alltså det kommer bli så svårt det här. Åh gud, jag vet inte. Alltså jag vet inte hur vi ska lyckas packa och få plats med allt med en bebis. För det vi måste packa nu och fixa och liksom börja, för det tar lång tid. Det tar extra lång tid med honom. Men vi har inte plats att ställa det någonstans och det blir farligt att inte kunna gå öppet. Ja. Eftersom man kan snubbla och ramla med honom. Jag är så glad av att han inte kryper än. Men det är väl bara en tidsfråga. Och jag känner bara att det är... Jag vet inte. Det känns bara stressigt. Alltihopa. Med det här. Jag önskar jag kunde njuta lite av det. Men det kan jag typ inte. Det är synd. Men, man får göra det bästa av situationen. Bara försöka fixa och packa och göra så mycket som möjligt. Och så. Ja. Och sen... Och sen bara ta allting som det kommer typ. Det är ju typ det enda sättet. Nu tänkte jag faktiskt säga hejdå för denna gång. För jag har inget mer direkt att göra idag. Eller lägga till. Och jag vet inte när jag filmar nästa gång. Så jag känner att det är en dum idé att köra så här flerdagars grej. Utan jag säger hejdå här nu. Och så får vi se när jag laddar upp till nästa gång. Jag vet inte. Eftersom att jag typ inte har några som tittar på mig. Och om det är några som tittar på mig som tycker att det är kul. Och se vad jag laddar upp. Så... Jag vet inte om det är någon där ute. Men om man vill ha typ vissa dagar som jag laddar upp. Eller om jag... Ja, hur jag nu gör. Kan man ju skriva i så fall. Jag har typ 14 visningar som mest. Tror jag. Nej, det har jag inte. Men det är... Ja. Om det är någon som tittar som tycker att det är intressant att se mina videos och vill ha typ kontinuerligt att jag ligger upp, så kan man ju skriva det i så fall. Vi säger tack och hej och så ses vi i nästa video. Hejdå!